Thank you.
Vi får rum med ett stycke vacker körmusik. Hemlighetsfulla undervattensklanger signerade den schweiziska kompositören Frank Martin för cirka 50 år sedan. Det är en sång ur Shakespeares Stormen, en sång om skeppsbrott sjungen av luftanden Ariel. Och liksom i Six Feet Under så kretsade det kring en faders död, men här har han sänkts full fathom five, fem famnar djupt. Till korall blir ben och hår, pärlor blir hans ögonpar. För inget av hans stoft förgår, havets makt gör allting nytt. Eller Elio. Testa oss. Det är som stensäkert. Hey, Albert! And hello to you, young lady. We're going to the zoo. Here's a little treat for you along the way. Thanks, Albert, but I don't think... They're lacquer or kids. They're soft, no sugar, natural fruit flavor. They probably taste...